gud! Förlåt, jag glömde mina nycklar här. Förlåt. Men snälla. Han svarte så rädd. Nej, men det är ju jättemörkt. Förlåt, ut. Du får ju liksom... Jag har sett dem, jag tror jag glömde dem på bord. Här ligger de ju. Jag visste väl att de... Ja. Förlåt, jag kommer inte göra om det. Nej. Så sitt inte för länge nu. Hejdå. Skynda dig med det där. Hej. Hejdå, puss puss. Puss puss. Hanna, du är 30 år gammal. Kan du stänga av det här nu för guds skull? Ja, men det är väl bara att trycka, det här är ju film. Men det går inte att trycka. Kan du stänga av? Jag är ju tryckt och tryckt. Jo, men... Nej, men jag måste jobba. Kan du snälla få... Kan du stänga av det? Fast nu... Nu har jag faktiskt inte... Nej. Det här är inte förberett. Men vem är det då? Är det någon... Är det du som försöker pranka mig nu? Är det någon annan... Såg du någonting här nu? Nej, jag vet... Nej, men det var ingenting där. Det var, för nu har ju det här har jag faktiskt inte. Nej, men gud! Ah!